20 28. Eva väger 60 kilogram och Adam väger 80 kilogram. Hur många procent tyngre är Adam än Eva? Så vi pratar om jämförelse. Så jämförelse. Jämför. Vi ska jämföra Adam än Eva. Okej, tyngre är Adam än Eva, så pratar vi om Eva här. Den som vi jämför med. Och här är det skillnaden. Det är jätteviktigt att ni måste förstå den här. Så skillnaden är, vi har 80, så drar med 60, dividerat med Eva, är 60. Så har vi 20, 60. Har vi 20 där, 20 där, så får vi en tredjedel. Det är cirka 33. 0,33. Multiplicerar med 100%. Då får vi... Nej, vad gör jag nu? 33%. För att svara den, Adam. Adam. Är... 33% tyngre, säger man då, tyngre än Eva. Vi tittar på nästa. Det här är A. Det här är A. Nu ska vi titta på B. Hur många procent lättare är Eva än Adam? Så har vi här. Adam här. Där uppe är fortfarande skillnaden. Så är skillnaden fortfarande som är 20. Det konstaterade vi redan där. Men Adam är 80. Så om vi dividerar det med 20. Så får vi en fjärdedel. Multiplicerar vi med det med 25. Med 25. Så får vi 25 hundradelar. Det vill säga 25%. Vad ska vi säga nu då? Hur många procent lättare Eva är 25% lättare än Adam. Så. Det finns också en annan variant. Ska vi titta på A där nu då. Hur många procent tyngre är Adam än Eva? Så ska vi titta här. Det är fortfarande Eva där. Det är fortfarande den som vi jämför med. Och den som vi inte jämfört med. Alltså den som, ja, till exempel det är Adam här nu då. Alltså vi jämför två ju. Och den som vi jämför med hela tiden här. Nära så har vi 80, dividerat med 60. 80 är Adam ju, 60 är Eva. Så får vi 1,33. Det besvarar vi med 100%. Så har vi 133%. Så om vi tittar på nu då, Adam är förändringen, om vi tittar på förändringen, 33% tyngre, nej, fel. En Eva. Hur fick jag 33 då? Så fick jag 133%. Så tar jag med 100%. Eva är 100% egentligen. Därför vi jämför med Eva. Så har vi bara 33%. Ska vi titta om det funkar också med den B. Man vet aldrig. Så ska vi titta på B. Här, B. Så har vi Eva nu den här gången. Och Adam, vi jämför med Adam.
vi jämför Eva med Adam. Så Adam blir det 100%. Så Adam är 80 och Eva är 60. Så det är 60 dividerat med 80, det är 3 fjärdedelar egentligen. Så 0,75. Och om ni vill göra så får ni dividera med 20 där, 20. Så har vi 3 fjärdedelar, multiplicerar vi med 25. Med 25 så får ni 75 hundradelar. Som motsvarar 75% då. Där. Så skriver vi här nu då Eva. Nej, inte än. Vi tar skillnaden mellan dem. Så har vi 100%. Det är Adam som är 100% den här gången. Så tar jag med Evas procent då. Som är 25%. Så pratar vi om att Eva, inte Adam. Eva är 25%. Lättare än Adam som vi har fått där under. Där. Och den 33% som vi har fått där.